Vi öppnar våra hjärtan för dig just nu, Herre. Tack, Herre, för att du är här. För att göra någonting i våra liv, Herre. Tack för att vi får komma en sån här söndag morgon, Herre, och prisa och lova ditt underbara namn. Upphöja namnet som är över alla andra namn. Halleluja. Vi prisar dig, Jesus. Och vi tackar dig, Herre, för vad du gör, Herre, i de här dagarna, Herre. Vi tackar dig för att vi får vara med mitt i det som du gör, Herre. Vi prisar dig för det, Herre. Halleluja. Tack för att det är bara nåd alltihopa, Herre. Ingen av oss kan slå oss för bröstet, Herre. Utan vi tackar dig, Herre, för vad du gör, Herre. Och vi prisar dig för det, Herre. Halleluja. Halleluja. Amen. Och allt folket sa... Amen. Amen. Idag så skulle jag vilja tala lite grann om, först tänkte jag att jag skulle prata om flyktingar. Tänkte jag först. Skickade ut ett lite snabbt meddelande till medlemmarna här i församlingen. Och lite grann på Instagram och lite på Facebook och så här det var. Och jag skrev Refugee Welcome. Och det betyder flykting, välkommen. De som är flyktingar, att de är välkomna. Och sen här under morgonen när jag höll på att förbereda och i bön och så här så kommer det bara till lite olika saker, va? Så att vi får vara beredda på var det här hamnar någonstans. Jag vet inte riktigt var det här kommer hamna någonstans, men det förhoppningsvis så blir det bra. Eller? Amen. Halleluja. Elias, du kan lägga upp första bilden. Bara första bilden där. Bara låta den ligga. Ingen text, utan bara låta den ligga där. Vi ser det väl härligt ut? Vi har en medlem som är där nere någonstans och surfar på nationerna, håller jag på att säga. Surfing the Nations. Frida Oliv, hon är ju där nere och jobbar och arbetar med ungdomar då för att evangelisera och så. Och naturligtvis surfar hon kanske också lite grann. Jag skulle bara vilja börja lite nätt och tala lite grann om surfing då, va? Alltså jag har inte surfat någonting. Men jag ska ändå försöka tala om det lite grann. Egentligen skulle ju Frida stått här och berättat det, för hon kan det säkert mycket bättre än vad jag kan. Men i alla fall, Frida är på Hawaii och surfar då, va? Så att jag får försöka göra det så gott jag kan. Men om man ska lära sig att surfa, så mycket har jag förstått i alla fall. Om man ska lära sig att surfa så måste man ju först lära sig vilken utrustning man ska ha. Är det någon som har surfat här, vindsurfat kanske eller något sånt här? Det är någon som har gjort det. Jag har prövat att vindsurfa, jag fick aldrig upp det där seglet. Jag bara drattade i vattnet hela tiden. Så det är lite konst. Men man måste ha rätt utrustning naturligtvis för att göra det här. Man måste veta hur man använder den här utrustningen på bästa sätt. Va? Eller på rätt sätt i alla fall. Va? Och sen måste man ju också, det är inte bara utrustningen, utan man måste också lära sig att känna igen när det är en surfvåg som kommer. Så man kan surfa på det, va? På den rätta surfvågen, va? Och man måste lära sig hur man fångar upp den här vågen, va? Och rider på den så länge det går att rida på den där. Ni vet, har ni sett de här som står där och åker igenom den här killen här, va? Det gäller, det är en konst att göra det här, va? Men det är faktiskt så här, det är inte surfaren som skapar vågorna. Utan surfing är konsten egentligen att rida på vågor. Som Gud har skapat. Eller hur? Ingen surfare med sitt rätta förstånd försöker skapa vågor. Kan ju inte göra det, va? Utan surfaren han bara rider på dem. Men om inte vågorna finns där. Så surfar man helt enkelt inte den dagen. Det går inte att surfa då. Då får man lägga surfingbrädan till sidan bara och vänta då, va? Tills det kommer vågor som man kan surfa på då. Men... Å andra sidan så är det ju så här att om en surfare ser en bra våg så gör han det mesta av den här vågen då. Även, lyssna nu här och låt det här vara en liknelse också på lite andra saker. Även om det innebär att surfa mitt i stormen. Hänger ni med? Och hörni, vad vi ska också vara med om egentligen i en församling och som kristen, vi behöver surfa på de andliga vågorna. Surfa på de andliga vågorna.
Och det är inte vårt ansvar att göra de här andliga vågorna, va? Utan det är vårt ansvar att uppmärksamma hur Gud verkar i världen och vi ska kunna samarbeta med honom. Eller hur? Idag så skapar Gud våg efter våg av människor som är mottagliga för evangeliet. Faktiskt sant. På grund av alla de problem som vi ser i vår värld så skapas det här. Och det verkar precis som så här, mina vänner, att det är fler och fler människor som är öppna för det kristna budskapet, va? Det verkar som det finns en öppenhet då. Och det verkar som att det är en större öppenhet än vad det har varit på mycket, mycket länge. Halleluja! Och hörni, och eftersom församlingarna inte har förstått, va, eller fått lära sig det som krävs egentligen, va, så går vi miste om de andliga vågorna som kommer, va, som betyder, de här andliga vågorna som betyder väckelse, som betyder hälsa, som betyder liv och övernog och som betyder en explosionsartad tillväxt. Håll i dig! Håll i dig, håll dig på den här surfbrädan, mina vänner. Ta nästa text här. Text. The best is yet to come. Det bästa ligger framför oss, mina vänner. Den bästa tiden för församlingen ligger framför oss. Ja, det var för dåligt. Det var så dåligt. Den bästa tiden för församlingen ligger framför oss, mina vänner. Halleluja! Eller hur? Vad är vi i Sverige? Ja, det är vi ju. Men vi svenskar, vi kan inte ge uttryck, men det kan vi visst det. Vi kan ha en respons, eller hur? Det bästa tiden ligger framför oss. Det ska vi vara så glada för, mina vänner. Och jag ska ta upp ett par saker här idag. Jag ska ta upp ett par vågor här idag som jag ska benämna och prata om lite grann om. Och jag ska prata lite grann, jag skriver lite grann här när jag skickar ut oss om ett socialt evangelium. Då, va? Och vi måste förstå hur Gud han verkar i det han gör. Okej, men i alla fall, the best is yet to come. För en tid sedan så kom en broder, faktiskt en pastorskollega till mig. Han kom och så berättade han då att han sa, jag tror, Sven, jag tror jag har ett ord till dig, sa han bara. Jag tror jag har sagt det här tidigare, men jag säger det i alla fall en gång till. Så jag gick till honom och satt ner med honom och så säger han så här. Paulus, han var på väg till Rom. Paulus var på väg till Rom. Men det kom en stormvind och han hamnade på Malta istället. Han kom till hedningarna istället. Då. Och vad hände där? Så säger han så här. Sven, jag tror församlingen är församling. Det kommer en vind och den vinden den för er till hedningarna. Och jag tänkte det där, det lät så enkelt. Kan det verkligen vara, det var ju inte Shilabahaya så säger Herren. Utan det var bara ett ord sådär, va. Och men jag smakar på det och bara kände på det, det där är Herren. Det där är Herren som vill göra någonting. Det är där som Herren vill vända oss och vända oss så att vi kommer till hedningarna, va. Och ni vet, har gått en liten tid här och när vi satt i våras här i församlingsledningen och skulle planera lite grann för hösten inför vad som ska komma och så här då. Och då söker vi Herrens ansikte, vi ber och vi frågar Gud, vad är det du vill vi ska göra för någonting? Vad är det du som är aktuellt och så här? Och så planerar vi in det som vi tror Herren vill vi ska vara med om då naturligtvis. Men det var precis som det var lite stopp, va? Och vi kände liksom, vad ska vi bli av? Var ska vi gå hen? Vi upplevde att vi skulle bara vänta lite grann mer med planeringen då. Eftersom det skulle hända kanske saker i vår omgivning som vi inte kunde styra över. Och som vi inte kan styra över. Då. Och likaså att Herren skulle göra någonting i församlingens mitt. Som bara kommer att ske. Va? Och det är ju så här. Det händer ju saker.
Håll dig ajour med vad som händer i församlingen. Fråga församlingsmedlemmar. Fråga i de som du vet är med. Om du känner att jag vet inte vad som händer i församlingen, så måste du själv vara intresserad och ta reda på vad som händer i församlingen. Kom på de samlingar vi har när det gäller bön och i hemgruppen och så vidare då, så att du får veta vad händer för någonting. För det händer så otroligt mycket så att jag... Ja. Vi kan ta nästa bild, Elias. Den här. Det här är lite bild som jag satt ute på Instagram. Det här är, jag tror detta är en våg som Gud bara sänder. Den här vågen. Detta är helt otroligt fantastiskt vad som händer på fredagen här. Över 70 ungdomar var här. Ofrälsta ungdomar var här i fredags. Under en lång, ja, det är värt en applåd till Jesus. Jesus är värd en applåd för det. Verkligen. Redan i början när ni startade, ungdomarna startade här då, i början på våren, så kom det några stycken här på ofrälsta ungdomar då. Kanske en, jag vet inte, 10-15 till att börja med, och så 25-30 har det bara växt efterhand. Va? För varje fredag som det har kommit så har det bara växt. Och det var sist här så var det 38-40 någonting, så sa jag till Karina: vänta bara Karina, det kommer komma 70 stycken. Ah, sa Karina, vi har ju många nu, det är 40 stycken va. Och nu var det 70 stycken ofrälsta ungdomar här i fredagskväll. Det var sån salig röra, det var så kul alltså. Alltså det är där vi ska vara, mina vänner, eller hur? Vi ska vara mitt ibland de här ungdomarna va. Det var så underbart, ungdomar som går bort här och här har man satt fram en stol. Och det står bönestol. Man håller inte tillbaka evangelium för 5 öre här inne. Helt underbart. Man skapar relationer. Ungdomarna kommer in. Det står bönestol här. Och där, när jag kommer in här och tittar. Ja, då är det en tjej som sätter sig i stolen där. Va? Och kallar på Pepita och Jennifer. Och de går bort. Och de ber för den här tjejen. Hon sitter där. Det är bara, alla andra sitter runt om och tittar på det. Det är okej alltså. Det är inget konstigt va. Rätt vad det är så sitter en kille. Och vill ha förbön. Och så får vi be för de här ungdomarna. Och vi sitter ner tillsammans. Och talar. Alltså, ni skulle sett vilken aktivitet. De här få ungdomarna som är här. De jobbar hur mycket som helst. För att bara se att för förmedla Jesus till de här ungdomarna. Va? Det här är en våg som Gud sänder in. Om inte vi vaknar i församlingen här och ser att det är någonting Gud gör, så kommer den här vågen att gå förbi oss. Men det gör den inte. För vi är vakna, eller hur? Vi är vakna och vi vill vara där och vi vill se de här ungdomarna bli frälsta, vi vill se dem bli döpta, vi vill se dem att de kommer in i församlingen och får lära känna den levande guden. Yes! Jag har svårt för att bli hemma på fredag. Jag är så trött på fredagarna. Men jag asar mig, ursäkta, det är ett skånskt uttryck. Jag drar mig ner här. Jag asar mig ner här på fredagarna och jag blir så upplivad när jag ser vad som händer här nere. Sitt inte hemma, utan var med och kom igen. Om du vill så kan du säkert vara med och hjälpa till med någonting här. Och kan du inte vara här på kvällen, så be för fredagkvällarna. Det behövs jättemycket bön för att bryta igenom det här, mina vänner. Men det är fantastiskt att se alltså. Ungdomar som är öppna, helöppna och som vi kan vittna rakt in i deras liv bara. Visst är det häftigt? Det är fantastiskt, hörrni. Och vi måste passa på och surfa på den här vågen som Gud kommer med. Va? Och det behövs, hörni, det behövs resurser. Det behövs frivilliga som kan göra detta. Känner du bara att du vill på något sätt bistå detta, så tar du kontakt med Gustav och Karina och säger: jag kan bistå med bön. Jag kan bistå med ägg. Jag kan bistå med pannkakor. Jag kan bistå med det här. Och jag kan städa efter er. Eller jag kan göra något. Varför något? Prata med dem om det här. För vi behöver allihopa komma igen här. Vi var med om en liknande sak för många år sedan tillbaka i Skåne, där vi också hade 60-70 ungdomar som kom. Och det var de nyfrälsta som var där, mina vänner. Det var de nyfrälsta i församlingen som var där och jobbade med de ungdomarna. De gammelkristna, de satt hemma. Fy skäms.
Får man lämna säga så? Men jag gör det i alla fall. Men de satt hemma. Du och jag, vi kan göra någonting tillsammans. Och gör vi det, är vi många som hjälps åt, så går det lättare. Så behöver inte ungdomarna bränna ut sig. Eller hur? Det finns någonting för var och en av oss. Halleluja! Okej. Okay. Och vi ska göra så här nu. För jag tror att det behövs alla de här sakerna. Jag tror att det behövs också resurser. Jag tror att det behövs ekonomiska resurser för detta. Och vi ska ta upp ett offer. Vi ska ta upp ett extra offer idag. Ska vi göra det för det här? Så att de kan satsa på det här när nu vågen är här. När nu ungdomarna är här. Det kanske är lite sent att börja om en månad och säga att vi tar upp ett extra offer för det som har varit. Utan vi tar det nu. Ska vi göra det, mina vänner? Vi tar upp ett extra offer. Och vill du vara med där? Och tänk nu inte så här. Men jag har ingenting att ge. Jag har inga pengar att ge. Det var en predikant som heter John Osteen. Han lever inte längre. Han och hans fru, de satt på verandan utanför deras hus en kväll. Och så säger han, John, han säger till sin hustru Dodie, så han, åh, jag önskar att jag hade 1000 armar att krama om dig med. Då. Och så säger hon till honom, jag bryr mig inte om du hade haft 1000 armar. Jag bryr mig om vad du gör med de 2 du har. Eller hur? Det är sant, va? Vad gör man? Du kanske tänker, jag har inte de 1000 kronorna att ge. Men vad gör du med de 2 kronorna du har? Eller den 20 du har? Du vet, det kan bli någonting av det. Så att vi verkligen kan få satsa för de här ungdomarna. Jag tror på en ungdomsväckelse. Jag tror på det. Och vi behöver fortsätta, mina vänner, och arbeta för detta. Va? Eller hur? Vi tar upp den här i slutet av predikan. När vi tar den sista sången så tar vi upp den extra gåvan då. Amen. Vill du vara med på det? Yes. Halleluja. Detta är en våg som jag tror församlingen rider på. Det här med ungdomarna. Och som vi ska få rida vidare på. Okej. Om du tar nästa bild. Så skrev jag ju så här. Och skickade ut, va? Och nu ser vi den allra största flyktingvågen sedan andra världskriget. Mitt framför våra ögon så är det över 4 miljoner människor som har flytt från Syrien till exempel. Siffrorna, när vi hör siffror så tenderar det bara att bli en siffra. Men det finns en historia. Det finns en människa bakom varje siffra. En människas livsöde. En människas som finns bakom det här. Och ni ska tänka, 4 miljoner, det är nästan halva Sveriges befolkning. Tänk dig så här. Tänk om halva Sverige flyr ifrån Sverige. Förstår du? Det är sådana proportioner som vi kan inte riktigt ta in det, va? Kan ta nästa bild också. De har lämnat sitt land, va? Av de här så är det 3 miljoner barn. Och det är ju alltid så här att det är barnen som drabbas värst. Eller hur? Barnen drabbas värst, va? Och den största andelen flyktingar som kommer till Sverige, det är ju från Syrien där, va? 2 miljoner barn står utan skola. Och man räknar med att nästan 500 000 barn löper akut risk att hoppa av skolan på grund av traumatiska upplevelser och andra saker som händer runt om i deras region. Va? Människor, gamla och unga, de flyr för att rädda sina liv. Va? Från terror och mord och död. Kan ta nästa bild. Sätta in i hur det skulle vara om vi skulle och vi måste fly ifrån Sverige. Förlora allt. Vi kanske kan ta med oss lite kläder bara. Och det vi kan bära bara, precis, va? För lämna hemmet, lämna minnena, lämna arbete, vänner, grannar, familj och vänner och skola och så vidare. Men lämna alltihopa det här bara bakom sig och inte veta var du blir av. En oviss framtid, va? Och här, mina vänner, skulle jag vilja säga så här. Här har vi som kristna, vi har ett ansvar för våra medmänniskor. Vi har ett ansvar. Vi är kallade, var och en av oss är kallade att göra skillnad. Och nu kommer det en våg av människor som har förlorat allt. Om du tar nästa bild. Texten där också.
Så läser, jag skulle vilja läsa ett längre stycke bara. Ifrån Matteus 25 och 31 fram till vers 46. Och det är Jesus som säger det här till dig och mig. Vi läser från vers 31. När människosönen kommer i sin härlighet och alla änglar med honom, då ska han sätta sig på sin härlighetstron. Och alla folk ska samlas inför honom och han ska skilja dem från varandra som en herde skiljer fåren från getterna. Och fåren, det är vi, ska han ställa på sin högra sida och getterna, det är hedningarna, på den vänstra sidan. Och då ska konungen säga till dem som står på hans högra sida: kom ni min faders välsignade och ta besittning det rike som stått färdigt åt er från världens begynnelse. Ty jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling, flykting och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelse och ni kom till mig. Då ska de rättfärdiga svara honom: Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig att äta? Eller törstig och gav dig att dricka? Och när såg vi dig vara främling, flykting och tog emot dig? Eller naken och klädde dig? Och när såg vi dig sjuk eller i fängelse och kom till dig? Då ska konungen svara dem: Amen, säger jag. Allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort mot mig. Sen ska han säga till dem som står på den vänstra sidan: gå bort ifrån mig, ni förbannade, till den eviga elden som är beredd åt djävulen och hans änglar. Ty jag var hungrig och ni gav mig inte att äta. Jag var törstig och ni gav mig inte att dricka. Jag var främling och ni tog inte emot mig. Naken och ni klädde mig inte. Sjuk och i fängelse och ni besökte mig inte. Då ska de svara: Herre, när såg vi dig hungrig eller törstig eller som främling eller naken eller sjuk eller i fängelse och tjänade dig inte? Då ska han svara dem: Amen, säger jag er. Allt vad ni inte har gjort för en av dessa minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Och dessa ska gå bort till evigt straff, men de rättfärdiga till evigt liv. Här likställer Jesus, säger ni. Han likställer sig med den hungrige, med den törstige, med främlingen, med flyktingen. Likställer han sig. Eller med den som är naken eller sjuk eller i fängelse. Va? Gud, han vill skilja ut de lydiga lärjungarna. Han vill skilja ut dem. Och från de som bara låtsas tro. Och från de som är icke-troende. Va? Det verkliga beviset hon är på tro är vårt, ditt och mitt sätt att handla. Att vi behandlar alla som vi möter som vi skulle behandla Jesus. Eller hur? Tänk dig det här. Det är faktiskt så här. Varje människa som vi möter, när han säger, han likställer sig med flyktingen. När flyktingen kommer, när främlingen kommer, så kommer Jesus till dig och mig. Hur behandlar vi dem? Vi kan ha hört både det ena och det andra på medier, på sociala medier, att gör inte detta, gör inte detta, gör inte detta mot de här människorna, för de lurar oss. Jag har bestämt mig en gång för alla. Jag ska inte stänga mitt hjärta. Jag ska inte förhärda mitt hjärta. Vad de gör med de medel jag ger till dem, det är upp till dem. Jag har mitt hjärta öppet. Jag vill ge medel. Sitter det en tiggare och tigger utanför Ica, så ger jag från mitt hjärta. Och mitt hjärta är öppet. Vad han sen gör eller hon gör med de pengarna, det är inte mitt bekymmer. Men jag vill välsigna. Jag vill ha ett öppet hjärta. Jag vill ha ett mjukt hjärta. För när om vi förhärdar oss, så får vi, vad det betyder, det är förhårdnad. Alltså egentligen, vårt hjärta blir hårt. Va? Vi blir okänsliga för den heliga ande. Vi blir okänsliga för att hjälpa den svage och flyktingen. Eller hur? Så vi behöver ha mjuka hjärtan. Mjuka hjärtan mot Gud framför allt, men också mot människor, de medmänniskor som vi möter. Va? Då. Och det som vi gör för våra medmänniskor, det visar också hur allvarligt vi tar på Jesu ord till oss. Att ge den hungrig mat och så vidare. Va? Den hemlöse får någonstans att sova och den sjuke får ett besök och så här. Va? Och jag skulle ställa en fråga till dig som är lite känslig. För att ibland så behöver du och jag, vi behöver skakas om.
Eller hur? Och ibland så, ja, men jag vill bara höra det som kliar mig i öronen. Okej, då har det kommit fel. För att vi behöver höra allt Guds ord. Allt Guds ord behöver vi höra. Även det som kan vara jobbigt för oss. Men Guds ord är vårt rättesnöre. Och följer vi detta så blir det fantastiskt. Skiljer sig ditt sätt att handla från det sätt som andra gör som inte tar Jesus på allvar? Skiljer sig det sättet? Skiljer sig det sättet? Vi bör ställa oss den här frågan. Vi bör ställa frågan. Hur är det egentligen? Mitt sätt att behandla människor, hur är det egentligen? Vem är det? Även om det är en människa som har en annan hudfärg, som kommer från en annan kultur, som kommer från ett annat land, eller det är en ungdom som kommer här. Hur behandlar vi de här människorna? Vad har vi för? Vi ska behandla alla lika väl. Vi ska behandla alla. Vi ska låta den kärlek som Gud har gett oss, som finns i ditt och mitt hjärta, bara flöda ut över de här människorna. Eller hur? Vi ska hjälpa, vi ska älska alla och vi ska hjälpa alla. Eller hur? Och hur ska vi kunna det? Ja, men vi hjälper dem. Vi tar steg för steg. Vi tar bit för bit, va? Och när vi gör det här, mina vänner, så blir Gud ärad. Gud blir ärad utifrån hur du gör ifrån ditt hjärta sätt, va? Till de här människorna. Och när nu flyktingarna kommer här till Sverige, till Vallentuna, så ska vi ta emot dem, mina vänner. Vi ska ta emot dem. Ja, men Sven, det finns en baksida av varje mynt. Okej, okay? Ja, det finns det kanske. Ja. Det finns också ett inflytande av islam. Det finns också ett inflytande som är negativt. Det finns kanske kriminella och alltihopa. Ska vi döma de andra på grund av det? Som kommer i ärliga syften? Nej. Om vi är lika mot alla, mina vänner, här, så kommer också hårda hjärtan, kriminella hjärtan, och vad det nu än är för någonting, kommer att smälta för Guds kärlek. Jag är övertygad om det, mina vänner. Nej. Undersökningar visar att de första 6 månaderna som flyktingar kommer till ett nytt land, de första 6 månaderna, så är de öppna för allt. Man är öppen för allt. 50% av flyktingar som kommer till ett annat land är deprimerade därför att hela deras värld har rasat. Hela deras värld har rasat och de är deprimerade. Och de kommer till ett land och de möts av hårda hjärtan eller kärleksfulla hjärtan. Här kommer Jesus kärlek in, mina vänner, och lyfter de här människorna. Vem är det som ska visa Jesus kärlek? Är det myndigheterna? Är det Migrationsverket? Är det staten? Nej, det är du och jag, mina vänner. Det är vi som ska visa dem Jesus kärlek. Vi har fått för intet och vi ska ge för intet. Eller hur? Vi har fått en sån underbar förlåtelse. Vi har fått en sån kärlek ifrån Gud. Och den kärleken kan vi ge vidare, mina vänner. Kärleken bryter ner allt hårt. Kärleken mjukar upp varje hårt iskallt hjärta. Den gör det. Åh. Här kommer du och jag med kärleksbudskapet om Jesus Kristus in, rakt in i en hård, mörk, kall värld. Där kommer det varma hjärtat som bara får flöda ut till de här människorna. Det smälter, mina vänner. Det smälter, det smälter. Det gör det, de hårda hjärtan. Jag ska berätta om en kille här. Han heter Marwan. Han är muslim. Han kommer från Marokko. Han kom till Sverige hit och han hade sett någonstans på något medie att man hade hårdrockskonserter i Sverige. Och han tänkte liksom,
i Marokko fick de inte ha det här på det här sättet. Han bara längtade efter att komma hit och få höra hårdrock. Det var liksom till Sverige. Yes, äntligen är jag i Sverige. Nu ska jag höra hårdrock. Men vad han inte tänkte på, det var det att han, det innebar något helt annat när han kom till Sverige. Han kom i kontakt med en kyrka, en församling, en levande församling, den här killen, va? Och det väcktes en nyfikenhet hos honom då. Och han jämförde islam med den här kristna kyrkans kärleksbudskap. Och det blev inte svårt för honom alls att bli kristen. Han blev kristen i då. Och han säger så här, att när jag bad till Allah det 5 gånger om dagen, så upplevde jag aldrig överhuvudtaget någon kärlek ifrån Allah. Men nu som kristen, när jag ber, så upplever jag en Guds närvaro, en Guds kärlek varje gång jag ber. Halleluja! Vi har svaret! Vi har svaret, mina vänner! Vi har svaret! Jesus för världen! Wow! Han är svaret för vår värld idag! Finns det en sång som heter, tror jag. Jag vill inte sjunga den, för då det blir kanske inte så jättebra. Hörrni, det är faktiskt så här. Många muslimer ifrågasätter sin egen tro på islam idag. På grund av vad som händer i Mellanöstern. Mycket på grund av vad som händer i Mellanöstern. Så gör man det här. I måndags så träffade jag var på en flyktingförläggning. Och jag träffade flera stycken, både från Afghanistan, från Irak, från Syrien. Och det var speciellt en kille som kommer fram då, som är från Damaskus. Och han berättar då på knagglig engelska att han har kommit hit. Han står med en vinterjacka och det är 10 grader ute, va? Men i alla fall. Och tycker det är kallt och så här. Men är intresserad, har en tro redan. Hörrni, muslimerna har redan en tro. Det är väldigt lätt för dem att ändra sin tro bara. Det kanske, vi har många i Sverige, eller en del i Sverige som är ateister, som inte vill tro på någonting. Men de har i alla fall en tro. Och det är kanske lite lättare att skifta över här på något sätt. Va? Men jag står där och pratar med honom. Och nu kommer jag inte ihåg hans namn, för det var ett jättesvårt namn då. Ja, i alla fall. Så vi stod och pratade om både det ena och det andra, och hur han hade tagit sig hit till Sverige, och att han hade fått ge allt han hade för att komma till Sverige då, va? Och så berättar han, så säger han så här, i Damaskus och i Syrien, så sa han, så dödar vi varandra. Vi muslimer, vi dödar varandra. Vi tar ihjäl varandra. Och det är bara hat. Det är bara hat och död i islam, sa han. Det är bara detta. Och nästa fråga, så bara kastar han och tittar på mig. Jag har inte sagt någonting om att jag är kristen eller någonting. Så tittar han på mig och säger, what kind of religion do you have in Sweden? Vad är det för religion ni har i Sverige? Säger han då. Och jag kan bara säga, Christianity. Kristendom, sa jag. Det är kristendom, sa jag. Och jag kunde inte hålla mig, utan jag började vittna för honom. Och berätta om Gud. Och berätta om kärleksbudskapet, om förlåtelse och så här. Och det tog inte 5 minuter, mina vänner. Så säger han, jag tror jag ska byta religion. Sen kunde jag inte prata längre, för Migrationsverket kom där. Så jag fick inte leva och prata där, det är precis i alla fall. Men i alla fall, hörni, de är öppna. De är öppna. Och kommer vi att presentera kärleksbudskapet, så tar de det. Jag är övertygad om att de tar det, mina vänner. Och vi behöver vara nära dem. Vi behöver se dem. Vi behöver komma nära dem och lyssna på dem. För när vi hör på sociala medier, eller vad det nu är på nyheter och så vidare, så hör vi om både det negativa som kommer med flyktingvågen då. Terrorister och allt vad det nu är för någonting som kommer med här då, va? Och vi blir rädda därför att vi har avstånd till dem. Men när du kommer nära dem, när jag står där och pratar med den här killen, så kommer en annan kille och kommer närmare då. Och ni skulle se, han hade ju såna här armar då. Riktig biff. Och ni vet, han gick som om han ägde hela stan. Så här. Så tänkte jag, är det en IS-kille det?
Ja, men du vet, man börjar liksom, hur är han? Är han riktig fanatiker och muslim och så här det va? Och han såg så maffig ut. Han såg ut som en riktig maffiaboss, som jag får uttrycka det så. Så jag tänkte, och du vet, det är det första som kommer i din tanke va? Eller? Nej, det är bara kanske jag. Ja. Okej. Okay. Så jag såg det här. Men han kom hit och så ställde han sig. Och sen när han står nära så börjar jag prata med honom via den här killen från Syrien där, som han tolkar till honom där på arabiska och svenska. Då. Och då när vi pratar där så säger han så här. Jag kommer från Irak, sa han. Jag kommer från Basra i Irak, sa han. Och jag orkar inte vara kvar i landet längre. Jag klarar inte det. Jag är taxichaufför, sa han. Jag kör taxi i Basra. Och när jag kör där, sa han, varje gång jag ska åka till arbetet så får jag ta farväl om min familj. För jag vet inte om jag kommer hem igen. Det är bilbomb och bomber som är överallt. Och det sätter sig här, sa han. Så jag orkar inte vara kvar längre, utan jag måste lämna landet, va? Denna stentuffe kille som det ser ut på ytan, han var så mjuk, så om jag hade bara fått fortsätta 5 minuter till så hade han blivit frälst. Säkert alltså. De söker efter någonting. De söker efter någonting varaktigt. De jämför med det som de hör och har varit med om och ser någonting annat. Va? Men du och jag, när vi kommer nära de här, mina vänner, så ser vi att det är människor som behöver Guds kärlek. Det är människor som behöver frälsning. Som behöver komma nära. Och vi måste ta bort alla de här klyschorna som kommer. Och få bort det här att vi inte vågar närma oss de som är flyktingar, som är främlingar. Mina vänner. Och ta dem till oss. Ta dem till våra hjärtan. För många för muslimer vi vet att så är islam, det är en kultur. Det är inte bara en religion. Va? Det är mycket kulturellt då, va? Och vi behöver få relationer till de här människorna, hjälpa dem. Och då kommer vi in på det sociala också, att hjälpa dem. Att hjälpa dem med det de behöver, då öppnar de sina hjärtan. Och då har vi 6 månader på oss, mina vänner. Då är de öppna för allt, behöver hjälp med allt. Du sitter med svaret. Du har kanske specialkompetens på ett visst område där du är duktig på någonting speciellt som du kan göra för dem. Eller på något sätt, va? Så, som du bara kan få användning, eller Gud kan få använda dig med de sakerna in i en flyktingsliv. Hörrni. De är så tacksamma. De är så otroligt tacksamma. Men de är skakade i grunden. De har ingenting att stå på, va? Hörrni, Gud, han älskar främlingen. Han älskar flyktingen. Han gör det. Och han ger faktiskt dig och mig ett bud. Du kan ta nästa text här. Så står det så här i 5 Mosebok 10, 18, eller 17-18, 17-19. Så säger han så här. Han skaffar den faderlöse och änkan rätt. Han älskar främlingen och ger honom mat och kläder. Och så nästa vers. Också ni ska älska främlingen. För ni har själv varit främlingar i Egyptens land. Judarna har ju varit där. Som främlingar i Egyptens land. Och vi är gäster och främlingar här. Slå inte ner dina bopålar så våldsamt här på jorden. På det sättet att jag ska vara här alltid. Vårt hem är i himmelen. Eller hur? Vi är bara ambassadörer. Vi har bara en liten ambassad. Vi bara tältar här ett tag. Vi tältar här 70-80 år någonting. Och sen så flyttar vi hem till vår riktiga boning. Sant. Vi gör det. Slå inte ner bopålarna för hårt, mina vänner, utan att du kan vara flexibel här. Förstår det här, va? För vi är gäster och främlingar här. Och vi ska till det riktiga landet, himmelen. Halleluja. Hörrni, detta här är viktigt jag säger nu. Det är jätteviktigt. Vi behöver fånga upp de unga religiösa muslimerna och ge dem Guds kärlek. Innan fundamentalisterna och terroristerna raggar upp dem.
innan de gör det så måste vi vara där med kärleksbudskapet. Därför att det är en tid nu, jag tror det är en våg som kommer nu. Och vi kan inte vänta, mina vänner, med att göra detta. Utan vi behöver vara där och göra det nu. Så att de får bli frälsta och komma in i Guds rike istället, va? För det innebär naturligtvis när vi ska möta de här så innebär det ju inte bara evangelium då. Utan det innebär också ett starkt socialt arbete på olika sätt. Va? Församlingen ska ha en öppen famn till invandraren. Och naturligtvis så kommer, som jag sa innan, så kommer både positivt och negativt in med invandringen. Det kan vara kriminella, men det kan också vara ett inflytande av islam. Men halleluja, Jesus har vunnit seger över varje andemakt. Eller hur? Han sitter över det. Och förstår vi det och vi tar de sakerna i anden så finns det en seger som kommer manifesteras ut där. Jag tror i min enfald så tror jag faktiskt att Gud han sänder invandrarna till Sverige för att de ska få uppleva Jesus. För att de ska få uppleva det som du och jag har fått. Jag tror det. Många av dem kommer från trasiga förhållanden, va? Och de är öppna för evangelium. Jag går ner för landning här strax. Karl-Erik Salberg känner kanske de flesta till. Präst i Sankta Klara, har varit präst i Sankta Klara kyrka. Han säger så här, lyssna nu här. Han har erfarenhet, han har sett det här. Att det är två saker som går hand i hand och ger väckelse. Som ger väckelse. Och det är bön och diakoni. Bön och diakoni. Bön och socialt arbete. Bön och socialt arbete. Om du aldrig har varit i Sankta Klara kyrka så åk dit. Vi skulle kanske göra det med hela församlingen. Åka dit på ett studiebesök. Hela den kyrkan är fylld av människor som kommer från trasiga förhållanden. Prostituerade, före detta prostituerade. Kriminella. Alkoholister. Narkomaner. De är där i kyrkan. Han har öppnat upp sitt hjärta för dem. Och de kommer in där. Och han har arbetat med bön. Och diakoni. Bön och socialt arbete med de här människorna. Ett socialt engagemang. Det är när vi hjälper människor. Va? Men vi är tydliga att visa Guds kärlek till dem. Och det är inte bara att predika för människor. William Booth han sa så här. Frälsningsarméns grundare han sa så här. Ingen blir välsignad om man fryser om fötterna. Och ingen har någonsin blivit frälst när de hade tandvärk. Det finns, de går hand i hand mina vänner. Det är inte antingen det ena eller det andra. Det går hand i hand ett socialt evangelium. Där vi hjälper människor. Och när vi hjälper människor så kommer vi också kunna få dela evangeliumet rakt in i deras hjärtan. Va? Halleluja. Och ni vet vad det blev för ett begrepp i frälsningsarbeten, så blev det ett begrepp som man sa och som han säger. Och det är soppa, tvål och frälsning. Soppa, tvål och frälsning. Det går hand i hand mina vänner. Jag tror det är två vågor. Ta nästa bild. Två vågor som jag tror att vi ska surfa på här i församlingen. Det är kanske mer. Men kan ta nästa bild. Två vågor som vi ska surfa på. Ungdomsgården Hörnstenen. Jag tror det här. Absolut. Kontakta Gustav och Karina för att höra hur du bäst kan hjälpa till där på ungdomsgården. Och det andra det är flyktingvågen som kommer. Människor som kommer här. Vi skulle behöva en grupp här i församlingen som kan starta en arbetsgrupp. Och undersöka, vad kan vi göra för flyktingarna som kommer här? Det behöver inte vara massor av, men en sak som vi kan göra. Utifrån de resurser vi har. För alla de flyktingar som kommer till Vallentuna. Jag pratade med Bengt Richter som är pastor här borta i Centrumkyrkan. Och han nämnde så här, vi har bestämt att vi ska starta ett språkcafé. Ett språkcafé. Och hörni, här skulle vi kunna vara kreativa.
till den milda grad och hitta en väg för att nå in till deras hjärtan och göra någonting. Det kanske är en grupp som av de äldre flyktingarna som kommer som behöver kunna sitta och en sömnad eller någonting sånt här till exempel. Sömnad, virka, sticka eller någonting sånt här kanske. Jag vet inte. Läxläsning, klädinsamling eller whatsoever. Låta den här arbetsgruppen få arbeta fram någonting. För nej, det kommer att komma många människor som vi behöver nå med evangelium. Och det kan ju vara till och med, jag bara slänger fram det här. Skulle vi göra en syrisk fest här med lite god syrisk mat? Jag tror inte jag har kanske smakat någon gång. Men till exempel, gör en fest och så bjuder man in de som är från Syrien. Och kommer det kurder eller vad det är för något så bjuder vi in dem. Och så från perser eller vad det nu är för någonting som kommer så bjuder man in. Så kan man göra någonting av det här, mina vänner. Och när det, då de får det här och vi skapar relationer med de här vännerna. Så kan vi också få så in evangelium. Och så kan vi också få möta dem och älska dem in i himmelen, mina vänner. Kan vi säga amen till det? Jag har lagt en liten lapp där borta. Om det är så att du känner bara att jag skulle jättegärna vilja vara med i den här arbetsgruppen. Eller jag har en idé om någonting som vi skulle kunna göra. Jag har hört det här, att vi skulle kunna göra detta. Skriv ner det. Så träffas vi och så ser vi om vi kan få till någonting som är bra. För jag tror, hörni, mina vänner, att vi måste lära oss att surfa på de vågor som är nu. Vi ska inte hålla på med någonting helt annat när de här vågorna kommer och så missar vi det här. Eller hur? Utan nu tar vi detta, mina vänner. Surfar. Vi lär oss att surfa på de här vågorna och så ser vi att Guds rike får tillväxa. Halleluja! Tror du på en ungdomsväckelse? Yes! Att det blir massor av ungdomar frälsta och döpta in i församlingen där. Halleluja! Jag tror på det. Halleluja! Hörrni, jag ska avsluta.